Välkomna till At Work. Idag är det dags för lite av en spark i rumpan för att förändra vår arbetssituation. Det vill säga om du sitter där och är lite missnöjd. Vi ska ta er med till Göteborg för att få reda på vad som krävs för att bli framgångsrik utan några som helst förutsättningar. Men först så ska vi bjuda på en alldeles färsk undersökning som visar vilka av oss som är mest opålitliga på jobbet. Det vill säga när det kommer till uppgifter som inte är så stimulerande. Är du en smitare? En sån där som försöker slippa undan tråkiga arbetsuppgifter på jobbet? Eller slarvar för att inte uppgiften känns något kul? Då är det störst chans att du är född under senare delen av 80-talet eller på 90-talet. Det visar en färsk undersökning från Initio. Hela 13% av alla 90-talister och sena 80-talister försöker smita från tråkgörat på jobbet. Däremot tycker samtidigt en tredjedel av samma åldersgrupp att de skulle göra ett bättre jobb än sin chef. Så självförtroendet, det är det inget fel på. Arbetsmoralen ökar dock med åldern. Endast 3% av våra äldsta medarbetare uppger sig försöka smita från tråkiga uppgifter på jobbet. Så vill du ha en pålitlig anställd, då ska du satsa på en senior. Nu ska vi få träffa Panos. Han kom till Sverige som politisk flykting på 70-talet. Och fast beslutsam om att inte fastna i fattigdom så startade han en otrolig resa. Idag så äger han badklädesföretaget Panos Emporio som omsätter mångmiljonbelopp. Titta här, kolla på hans resa. Idén att skapa en baddräktskollektion, det var en tillfällighet. När jag var en fin sommardag uppe i mitt havet. Och jag fick en reaktion, bara någonting som sa till mig att här borde du kunna satsa på. Och sen insåg jag att jag saknade kunskap, jag saknade designkunskap, jag saknade. Och då började jag komplettera detta. Jag började plötsligt, jag var akademiker fast jag gick på komvux och skulle läsa företagsekonomi för att kunna hantera min egen bokföring. Jag började läsa design och jag började jobba. Jag fick göra 4-5 saker samtidigt för att kunna komma igång. Va? Bilder från när jag kom till Sverige. Då. Jag minns de första dagarna när jag kom till Sverige, hur det var. Och det var väldigt ledsamt, det var väldigt jobbigt, det var ekonomiskt ohållbart för att jag fick inte ta så mycket pengar med mig från Grekland. Så jag levde på pasta och makaroner utan smör hur länge som helst. Och det var tuffa år på många olika sätt. Även när man skulle bo, man fick hitta boende vad som helst. Man plockade några tidningar och la sig bara på. Det är därför man blir lite ledsen när man ser folk som upplever samma sak idag. Va? Det skulle inte behövas. Jag befann mig i en viss förändringsprocess själv när jag skulle starta mitt bolag. Jag var akademiker, jag letade efter jobb som skulle vara lämpligt och vilket jobb som helst egentligen. Jag ville bara komma in i systemet. Och det fanns en enormt motstånd. Det var väldigt, väldigt svårt att hitta ett jobb som var okej. Och under den tiden växte upp tankarna och då bestämde jag mig att okej, jag startar eget företag. Jag tänkte i alla fall så här att jag behöver säkra min första miljon. Och det var ganska tydligt mål att det här var en säkerhet för min framtid. Så jag antecknat på vänster sida mina kostnader och mina intäkter på höger sida. För att jag visste exakt vad jag ska äta, hur mycket jag ska spendera på krona. Va? Och minns exakt vad lunchen kostade, om jag skulle ta med dricka eller utan dricka, med mera. Men och varje månad så kunde jag se att det blev 100 lapp kvar eller det blev 500 kvar. Va? Det var min säkerhet. Det är väldigt viktigt när man startar eget eller man har en ledande befattning eller oavsett vad du ens gör i livet. Va? Att man har rätta personer runt om för att man kan inte prata med sig själv så mycket. Man får inte rätta svar ibland. Va? Så att när jag startade företaget så hade jag rätta människor runt om mig, vänner som hade kunskap inom något ämne. Och framförallt jag valde människor som hade rätta livsvärderingar. Därför att de påverkade min resa väldigt, väldigt, väldigt mycket och väldigt, väldigt bra på ett bra sätt. Va?
Nycklarna till framgången tror jag att det är, det första är att man måste vara väldigt målmedveten. Och sen det är hårt arbete bakom det. Och den tredje ger inte upp, det vill säga vara konsekvent. Då kommer det. Jag tror, och jag vet, alla kan lyckas på sitt sätt. Det är inte alla som kan bli som jag, och jag kan inte bli som många andra. Man måste hitta sin grej. Och man vet sin kapacitet, sina begränsningar, sina möjligheter ibland. Det beror på var man startar någonstans, vad man har för resurser med sig, utbildning, bakgrund och mycket annat. Va? Men alla människor förtjänar och kan lyckas på sitt sätt. Vi ska avsluta programmet idag med att ta en titt på en av världens mest kända ledare. Vi ska ta och analysera lite den ledarstil som karaktäriserar den här personen. Donald Trump är en ledare som väldigt många har häcklat under valkampanjen. Man sa att han pratade som till femåringar, att han hade ett väldigt torftigt språk. Men det är någonting folk glömmer bort som är väldigt viktigt som ledare. Det är att gör dig inte smart med svår terminologi, utan gör dig förstådd med enkel terminologi. Let me be very clear to Democrats in Congress who oppose a border wall and stand in the way of border security. You are putting all of America's safety at risk. You're doing that. You're doing that. Sveriges största retoriker, Hans Rosling, han var ju en professor och han pratade så att femåringar förstod, och det är väldigt, väldigt viktigt, och det gjorde även Donald Trump. Historic, it's epic what happened, but you know what, it happened in Texas and Texas can handle anything. Och varför han vann valet tror jag är för att han lät annorlunda än sina opponenter. De pratade ju politiska, och det är inte alla som förstår det. The Iranian government masks a corrupt dictatorship behind the false guise of a democracy. Det som du som chef kan tänka på, det är att gör det inte smart, gör det förstådd. Det vill säga, använd inte de här facktermerna som ni använder på jobbet, utan översätt dem till ord som precis alla som inte är i din bransch kan förstå. En nackdel som Trump har, det är att han gör sig själv väldigt otillgänglig. Han har en stor mur mellan sig och folket, och den muren heter Twitter. Det är viktigt med tillgänglighet när man är chef.